Melinda Jacobs har lämnat hemmet, berättar själv om beslutet, frånvarande. Nu har Melinda Jacobs lämnat hemmet i Vadstena. Martin Etaip Eriksson, 59, och Melinda Jacobs, 40, stod för det hetaste kändisbröllopet förra året. Med en gedigen gästlista, däribland statsminister Ulf Kristersson och frun Birgitta E, som även agerade vigselförrättare, sa paret ja till varandra i Vadstena kyrka. Martin och Melindas familjeliv. Ja, mycket hände på kort tid för Martin och Melinda. Sedan första träffen via gemensamma vänner har de alltså hunnit gifta sig, bli sambos, renovera hus och fått sin första gemensamma dotter Isadora. Och familjen har växt. Melinda är fosterhemsmamma och hemma i Vadstena bor totalt 6 barn. Utåt sett verkar de leva drömmen, men för inte länge sedan inträffade något riktigt obehagligt. Läskiga händelsen hemma hos Martin och Melinda. Det var när Isadora började agera märkligt som Melinda misstänkte att något inte stod rätt till. Hon ville varken äta och blev snabbt dålig, så pass att paret valde att åka in till sjukhuset med den 1,5-åriga dottern. Det skulle visa sig att hon hade svalt ett knappbatteri, något som kan vara livshotande. Kan bli katastrofala. Martin berättade om det hela på Instagram. Kära vänner och följare. Jag har varit något frånvarande här på att min älskade dotter råkade svälja ett så hemskt runt litet SK-knappcellsbatteri för snart 2 veckor sedan. Konsekvenserna av det kan bli katastrofala, skrev han och varnade andra föräldrar. Det skulle dröja 3 veckor innan familjen fick åka hem igen. Idag mår Isadora bra, och Melinda har vågat sig ut ur huset utan dottern. Melinda Jacobs har flytt hemmet. Nu har det gått ytterligare 3 veckor sedan familjen lämnade sjukhuset. Melinda har sakta men säkert återgått till jobbet, och nu har det tagit henne till Stockholm. Under måndagen begav hon sig till huvudstaden tillsammans med den ideella organisationen Stora Syster, som arbetar för att motverka sexuellt våld. I måndags lämnade jag hemmet och Isadora första gången sen olyckan. Det var läskigt men också välbehövligt. Extra härligt då att vara i ett sammanhang av starka kvinnor där vi alla brinner för samma sak, skriver Melinda på Instagram.